det inte fungerar. Jag vet bara de här ärendena som vi slår upp. Vad det är vi slår upp dem för och så, men annars vet man inte mycket om data. Det ligger en stor risk i datatekniken om man låter datorn så att säga helt ta ifrån människorna initiativet. Vi som kommer ut nu, vi är nog relativt inställda på att få jobba på det här sättet. För det inriktas ju mer och mer på datakraft på alla områden. Jag tror att det kan vara mycket positivt med data i och för sig. Jag menar, tekniken i sig är ju ingen farlig eller fel eller så. Men problemet är ju vem som bestämmer hur den ska användas. Jag tror också att facket centralt måste bedriva egen forskning kring datoriseringen. Framförallt då när det gäller de här delarna som har med människans upplevelse av sitt arbete. Det är väldigt viktigt att man har en facklig strategi. Annars så är det väldigt svårt att angripa de problem som alldeles klart följer i datoriseringens spår. Det kan ju tyckas onödigt att ur platssynpunkt koncentrera allting till bara några kvadratmillimeter. Så ont om plats har vi ju inte på jordklotet ännu. Och så dyrt är heller inte det råmaterial vi arbetar med här. Utan det är andra synpunkter som sätter gränsen, eller rättare sagt som gör det intressant att krympa allting. För det första så är det hur många godkända komponenter man kan få ut på ytenhet. Det kostar nämligen lika mycket att producera en kiselskiva som är 3 tum i diameter om den innehåller en komponent eller om den innehåller flera tusen komponenter. Från det kan man förstå att det är viktigt att sakerna är små, att vi får plats med mycket på samma yta. En annan faktor som driver på utvecklingen till miniatyrisering är snabbheten med vilken man måste knäppa av och knäppa på alla de här strömbrytarna. Man nöjer sig inte längre med att prata om att det är hundratals gånger per sekund eller tusentals gånger per sekund. Man pratar nu om hundratusentals miljoner gånger per sekund. Det är inte så att man hela tiden ersätter gamla funktioner med den här nya tekniken, utan det bildas också helt nya möjligheter, helt nya, ska vi kalla det för, apparater eller system som man tidigare inte har kunnat drömma om, men som nu plötsligt öppnar sig med den här tekniken. Kan ni inte vara tysta? Jag måste ju arbeta! Bengt Sahlberg, du är projektledare för någonting som kallas för Grannskap 90. Vad är det för något? Ja, det är ett projekt som ska försöka ta reda på hur distansarbete kan fungera med hjälp av telekommunikation och datakommunikation. Man har ju talat mycket om att den nya tekniken gör det möjligt för människor att arbeta till exempel i hemmen. Och det har ju mött väldigt mycket kritik att man skulle sitta hemma och arbeta. Det här är någon slags ny arbetsplats där man har arbetskamrater och sitter på en normal arbetsplats, men den är förlagd till bostadsområdet. Och tanken är då att olika arbetsgivare som har personal som bor i ett visst bostadsområde ska kunna utnyttja en sån här central så att de anställda kan åtminstone arbeta deltid eller delar av sin tid i centralen och sen åka in till huvudarbetsplatsen vid möten, sammanträden och vad det nu kan vara någonting.
Jakob Palme, kan du beskriva kort vad det är du sysslar med för något? Jag använder ett så kallat datorstört meddelandesystem i den här datorn som används av många hundra personer på olika håll i det här landet. Så finns det en stor databas av textmeddelanden, och när jag sätter mig här vid terminalen så skriver jag mitt namn och så skriver jag ett personligt lösenord som är ett skydd mot att ingen annan ska kunna gå in i mitt namn och läsa mina privata meddelanden, de kan bara jag läsa. Sen när jag kommer in så får jag nu upp på skärmen att jag har 4 olästa brev. Det är alltså meddelanden som någon har skickat just till mig. Så fort någon lägger in ett meddelande till mig så kommer det in i datorn, och nästa gång jag kopplar mig till datorn får jag reda på det. Sen får jag reda på att jag har ett oläst inlägg i en teletidning som heter Jämställdhet i arbetet, 28 olästa inlägg i en teletidning som heter Datorer för människor och så vidare. Det finns alltså i den här datorn flera hundra teletidningar, och jag väljer vilka teletidningar jag vill vara med i, och datorn vet hur mycket jag har läst. Så när jag kopplar in mig till datorn så kan jag läsa de nya meddelanden i en sån här teletidning som jag inte tidigare har läst, och slipper se dem en gång till. Och jag kan också när jag vill skriva in mina egna meddelanden, och allt som skrivs i en teletidning läses av alla medlemmarna. Så om jag nu går in i teletidningen Jämställdhet i arbetet och läser ett meddelande i den teletidningen, så kan jag sen skriva min kommentar, och nästa gång som de andra som är med i den teletidningen kommer in får de läsa min kommentar, eftersom den då är inskriven, och likaså andra medlemmar kan jag skriva så att alla har kontakt med alla. Den delen som vi har här, det kan man kalla för CAD-system, Computer Aided Design, och den delen som finns på verkstaden kallas för CAM-system, Computer Aided Manufacturing, tillverkning. Det system som vi har här, det består av en minidator som laddas med en speciell programvara. Genom att då manipulera konstruktionerna via den här programvaran och på en arbetsstation så kan man då i datorn beskriva de konstruktioner som vi vill ha fram. Från den databasen man då bygger upp kan man sedan plocka ut ritningar eller annan information. Man bygger upp en tredimensionell modell utav den här detaljen som man vill konstruera. Och har man då flera sådana här så kan man sedan sätta ihop dem och se liksom på en bildskärm hur konstruktionen kommer att se ut innan man har plockat fram riktiga modeller. Plotten är ju bara till för att plocka ut någonting från skärmen så att man kan få det på papper. Konstruktören blir i princip helt ansvarig för operationen. Han kan inte skylla på att han fastnat hos en kopist eller på fotolabbet eller reproduktionsanstalt. Vi kan göra allting här. Då är det ju systemet och maskinen som ritar och inte så många olika individer. They continue to lead the industry in the design and marketing of full-feature, high-performance systems that are powerful, versatile, and easy to use. If you want a measure of the growth of Apple computers, consider this. In 1976, when the first shuttle orbiter was rolled out, Apple was a two-man operation housed in a garage. Today, there are nearly 200,000 Apple computers installed around the world. Apple's annual sales are climbing past the $200 million mark. And employment is more than 800 people in the United States and Europe. Outsiders find this growth astonishing. Datoriseringen griper in på allt fler områden. Det finns fördelar, men också många frågetecken. Vad händer med arbetsinnehållet? Med yrkeskunskaperna?
Finns det funktioner som inte bör datoriseras? Påverkas kvinnornas arbetsvillkor mer än männens? Leder datoriseringen till ökad specialisering och minskad överblick? På vems villkor införs datasystem? Jonas och Majne, ni arbetar på en mindre arbetsplats och är medlemmar i HTF. Hos er vill företagsledningen tydligen utvidga datasystemet. Vad är det ni är rädda för eller kritiska mot, Majne? Det är väldigt mycket att det är passiviserande, tror vi då. Att i längden så är det här bara en... Man säger att det är väldigt lite vi ska arbeta vid bildskärmar, men vi tror då att det här kommer att utvidgas, att vi kommer få ha... Så småningom kommer vi att sitta med varsin bildskärm. Och sen tror jag att det är passiviserande då, för att behöver man inte tänka själv. Jag behöver ju inte fundera längre och hur jag ska göra och var saker finns. Jag lär mig olika koder. Jag tror att det kommer påverka även fritiden i framtiden. Mitt sätt att vara. Jag tror att det är väldigt stor risk att kunskap om tekniken ersätter verklig kunskap. Och att det kommer att urholka både kvaliteten på arbetet och också hur människor upplever sin arbetssituation. E.C. Jersild, författare. Om man ser på den här teknologiska utvecklingen i stort, hur tror du att människan påverkas, till exempel känslomässigt och språkligt och socialt? Ja, vi vet väl inte så hemskt mycket om det än, men att det är en väldigt stor förändring, den största förändringen som vi har haft på väldigt länge inom arbetsmarknaden, det är väl alldeles uppenbart. Alla förändringar är ju skrämmande för många människor. Och vad som nu händer är ju att den utveckling med robotar och olika datasystem som har varit inom industrin, att den nu går vidare och kommer in i kontorsvärlden. Och vad det egentligen kommer innebära, det är ingen som vet det, skulle jag vilja påstå. Det enda vi vet är att man erbjuds en rad olika nya system i dagens läge som man kan överblicka på kort sikt, kanske några år fram i tiden. Men vi vet inte vad de här multinationella bolagen som styr utvecklingen, vad de kommer att hitta på om 5 eller 10 år, eftersom utvecklingen går så väldigt fort. Så att vad jag skulle vilja säga först är att det här måste inge en berättigad oro och kanske skräck hos många människor. Det skulle jag vilja sätta som den första reaktionen. Ser du att man kan gå in och välja här? Exempelvis vill du gå in och titta på hur den här system 38 är uppbyggd rent tekniskt, så kan man välja programnummer 1 där. Går man in i detta och trycker på enterknappen så får man upp en ny meny. Om vi då vill titta hur stor den här maskinen kan vara, så går man in i 4. Det här är alltså det enda man behöver kunna som användare när man hoppar mellan program. Läsa bildskärmen, trycka på knapparna. Den första effekten är ju att det är många som inte får vara med alls, alltså de som blir utslagna och som inte behövs i det här systemet. Sen så tror jag att det händer egentligen 2 saker. Att det är några som kanske får roligare jobb, de får mer kvalificerade jobb, och en del av det rutinjobb som de tidigare har gjort, det kommer att tas över av de här datasystemen. Men sen å andra sidan så kommer det att bli över en del väldigt tråkiga rutinjobb som det inte lönar sig eller inte går att låta maskinerna överta. Och de kommer att få ett sämre jobb. Ett ännu tråkigare jobb, och kanske också då hamna lönemässigt efter de andra. Så att man står inför en stor omvälvning av det system som finns nu. Det finns 2 typer av utbildning. Vi har ju egna kurser på IBM för både den här typen av maskiner och andra. Vi har en egen kursverksamhet som man då kan lära sig allt ifrån, om man inte kan någonting, med enklaste stegen mot programmering till att bli en avancerad programmerare. För användarsidan finns det också kurser där man går igenom hur programpaket fungerar. Det kan vara 1 eller 2 dagskurser.
Sen har vi ett antal system här som hjälper till ute hos kunderna, och det man inte lär sig på kurser, det hjälper våra systemen till att utbilda. Jag tror att det kommer att sitta någon form av bildskärm på nästan varje medarbetares skrivbord. Både då som man kan använda för typ administrativa rutiner, men även obehandling och sådana saker. Men istället för att gå in till sekreterarna med ett utkast i ett brev, så skriver man ut ett brev själv. Som du säger, alltså det är mycket identiskt med det skrivmaskinsbordet vi har idag. Och förutom det att det är en obehandlingsmaskin, så ser du här, jag kan så räkna på en sån här maskin, sortera, textblockshantering, textsökning, ersättning, registerhantering, ni kan lägga in hela diarieförteckning, ni kan rita, göra stapeldiagram och något vi kallar för ordbok. Men är det inte riktigt för arbetslös, är det bara sekreterare, vi har sådana här grejer? Nej, vi blir inte arbetslösa. Vi får mer intressanta arbetsuppgifter när ni får syssla med sån här utrustning. Men en ersättare, mer än en person? Den ersätter ju ingen. Du kommer att vara tråkig i arbetet. Det försvinner för dig. Du tycker väl inte att det ska jag sitta och skriva om saker och ting? Det är kvinnor som sitter på de befattningarna där. Män då i högre ställningar bestämmer att det ska införas data, för de har ju inte så roliga arbeten, så det kanske är roligare att ha en bildskärm då, sitta och trycka på. Men jag tror inte att kvinnorna själv, i alla fall inte jag då själv, anser att jag har ett så tråkigt arbete så jag tycker det vore roligast vid en bildskärm. Det är ju de människor som bedömer sånt som inte vet vad jag gör riktigt. Och inte har frågat mig vad jag tycker om mina arbetsuppgifter heller. Allt arbete påverkar ju oss, därför att de flesta arbeten använder bara en del av människan. Man kanske bara vill ha muskelkraften eller minnet eller rösten som svarar i telefon i en telefonväxel. Och det här riskerar man då att det ökar den här uppspelkningen mellan den del av människan som är intressant på arbetsplatsen, som betraktas som produktiv, och det som blir över. Den del av oss som vi måste hålla nere eller hålla på sparlåga under hela arbetsdagen. Det där vet vi inte riktigt hur det kommer att se ut i framtiden, men det kommer att bli en ändring. Det innebär ju också en massa andra saker, va? Att folk kommer att sitta låsta kanske framför en sån här terminal, en skärm. Sitta och läsa text, och man sitter och trycker in olika koder på knappar, och så kommer det upp text som man läser. Man kan säga att det är nästan som om man vore schackspelare och van att spela schack med en annan människa. Så sitter man nu och spelar schack med en maskin. Jag tror att man kan känna sig utlämnad och frågande inför det här stora systemet som man rimligen inte riktigt kan begripa, inte har tillräcklig kunskap om vad som händer i olika, hur olika maskiner är kopplade till varandra och hur terminalerna fungerar och så vidare. För att den kunskapen är, den detaljerade kunskapen om det, den är så pass svår så att den är samlad på några få människor. Några få tekniker, några få företag som egentligen sitter liksom längst bort och rycker i alla trådarna. Så att jag tror att man kan få det som man förr brukade kalla alienation, alltså ett främlingskap inför den här situationen. En ny typ av främlingskap i arbetet. Ralf Pelleby, du är SIF-klubbsordförande här på LM Ericsson i Stockholm. Tidigare har du arbetat som konstruktör. Vilka effekter på jobbet har datoriseringen haft?
Datoriseringen har haft ganska stora och genomgripande effekter egentligen på två sätt. Dels har vi ju som företag gått över till att göra våra produkter i en helt ny teknik som i sig själv då innehåller datorer och innehåller programvara. Dessutom så har arbetsmetoderna förändrats ganska radikalt eftersom våra konstruktörer, våra marknadsförare, planerare och så vidare idag är helt beroende av ADB-hjälpmedel för att kunna producera, konstruera och marknadsföra de här nya produkterna. Har arbetsorganisationen påverkats och arbetsinnehållet förändrats? Eller? Det har det gjort. Det finns en tendens som vi nu börjar se konkreta resultat av att arbetsinnehållet minskar, att arbetsuppgifterna blir lite mer uppstyckade än vad det var tidigare. En konstruktör exempelvis har inte ansvaret för hela konstruktionsskedet och provningsskedet som tidigare, utan en viss tendens till uppstyckning av arbetsuppgifterna och som en konsekvens av det också en vissa tendenser till att folk efter något eller ett par år börjar tycka att det blir lite enahanda med så snäva arbetsuppgifter och utifrån det så har vi då på en del enheter fått en större personalrörlighet än vi hade tidigare. Risken med att jobba med datorer det är väl att man får mindre arbetsområde. Därför att det blir lättare specialisering för det här, tror jag. Med datorns hjälp så blir systemen ofta mer komplexa. Det innebär att man har svårt att hålla i huvudet ett helt system. Men jag tror att man har lättare i konventionell teknik att gripa över ett större område. Det blir väldigt mycket dokumentation och sådana här saker som kommer till och som komplicerar bilden. Tyckte ni alltså att det på något sätt var påtagligare för att ni stod i närmare kontakt med resultaten? Kändes det på ett annat sätt? Ja, det gjorde det faktiskt. Det var mindre system för också, mindre stationer. Man kunde gå ut i stativen och följa vägarna på ett helt annat sätt. Ja, idag så ser man inte vad som händer. Man får utskrift och allting och sånt, vad som sker. Man har väl kanske inte riktigt samma grepp här för att få att det fungerar riktigt som det ska. Även om vi är med på provningen och alltihopa så är det lite svårare. Risken är väl mot en större specialisering. Mer takten ska drivas upp för att få mer löpande bandet av det hela så att säga. Det är fortfarande så att våra konstruktörer som behärskar det här mediet och som vet vad ADB är och vet hur program fungerar och så vidare, de upplever inte ADB i sig som negativ ändå för att de begriper sig på det här. De känner sig inte främmande för det, men däremot andra grupper som mera drabbas av datoriseringen på ett sätt som de själva inte kan påverka och styra. De är betydligt mer negativt och mer frågande egentligen till datorisering. Det är den mer administrativa personalen, planerare, administratörer, på folk som jobbar på ekonomisidan exempelvis, som rent allmänt har en lite mer avvisande attityd. Och det här brukar man ibland från företagets sida förklara med att det här är en utbildningsproblematik. Man har alltså inte tillräcklig utbildning för att inte känna sig främmande för de här systemen. Men jag tror inte att frågan är så enkel, utan här är frågan om att skapa ett synsätt verkligen hos personalen dels och dels också att utforma systemen på ett sådant sätt att de som användare då kan känna att det här är ett hjälpmedel som är skapat för dem för att underlätta deras arbete och så vidare och inte någonting som i första hand är till för att rationalisera bort dem.
det här är väl det som privatpersoner kan ha med check. Där kom 9% upp till 8000 och sen 12¾ och allting över 8000. Det där är checkkonto, det är för företagare bara, de får inte den formen. Jaha, men... Blir det inte så mycket tillbaka då? 13 och 40. Gunilla Claesson, du är studieorganisatör i Sparbanken Stockholm. Hur har datoriseringen hittills påverkat de bankanställdas arbete? Ja, som fram till idag så kan man väl säga att det har tagit bort väldigt många monotona jobb. Men samtidigt så har vi fått nya, lika tråkiga jobb. Det har påverkat oss på så sätt att vi har kunnat klara alltså en volymökning. Och hade vi inte haft den här tekniken till hjälp så hade vi säkerligen varit många, många fler som hade jobbat i banken. Har det haft någon påverkan på yrkeskunskaper och arbetsinnehåll och sånt? Vi börjar väl bli medvetna om det nu, att det är väldigt mycket av våra yrkeskunskaper, de lägger vi in i olika typer av datorer. Och det är väl det som man säger är den stora faran. Och en annan sak också då, att man urholkar jobbet därför att jag har idag inte samma överblick som jag hade för ett par år sedan. Jag följer inte ett ärende på början till slut utan jag gör en liten del. Man kan med teknikens hjälp alltså liksom klippa bitar utav jobbet. Och det här tar ju kanske ett tag innan vi liksom kommer underfund med själva att det är på det här viset. Jag tycker den här nya tekniken, den är väldigt rolig i början. Det är något nytt som händer. Det är många som de håller på med oss, de intresserar sig för oss. Och det tycker vi är kul då. Men ja, sen så småningom då så kommer det. Vi upptäcker det med nackdelar med det. Hur är det med ensamarbete och sånt då? Har det ökat eller minskat? Nej, det kommer väl på sikt så kommer det väl förmodligen att öka. Att man behöver inte vara så många om man säger om samma arbetsmoment. Man jobbar inte team på samma sätt som vi kanske gör idag. Och sen om man tittar då framåt i tiden när vi alltså börjar jobba mera med terminaler så blir det inte att jag jobbar med mina kollegor utan jag jobbar alltså mot en bildskärm. Jag känner på något vis att det kommer smygande på oss. Vi får det alltså de här systemen i bitar. Och sen då så säger man att om vi tar den här biten, det här är väldigt bra. Och då säger vi, ja men vi vill ha, om man säger konsekvenserna för alltihopa. Vad händer om vi kopplar ihop de här bitarna in i ett större system? Vad händer då? Vad får det för konsekvenser för oss? Och då säger han, men sätt inte käppar i hjulet då för de här bitarna, säger de, utan det här kan ni väl acceptera. Och sen kommer nästa bit och nästa bit och nästa bit. Utan jag tror att vi måste liksom, inte om man säger sätta klackarna i backen, men vi måste ha klart för oss att tar jag A så kommer B, C och D och vad det får för konsekvenser. Fördelarna är ju på kort sikt så stora med att man gör såna här rationaliseringar, för annars skulle man inte göra dem. Det blir billigare, det kanske blir effektivare på kort sikt räknat. Man tjänar helt enkelt pengar, man kan bringa ner kostnader, statliga och kommunala kostnader och så vidare. Så att här finns det då vinster att hämta för kanske banker, försäkringskassor och så vidare. Men de förluster som finns i det här systemet, att människor blir av med arbetet, att människor inte mår bra i den här arbetssituationen, att vi kanske förstör vårt språk. Den förlusten kommer inte att hamna på samma ställe som vinsten. Och det här är en grundläggande svårighet i alla utvecklade samhällen. Att det är olika system som får ta vinsten och förlusten. I det här fall kanske det blir sjukvården eller någon annan vårdapparat som Arbetsmarknadsverket eller så, som får ta hand om de negativa sidorna.
Men det märks inte då i de företag som tjänar pengar på att ha de här systemen. Så att man måste alltså lösa det här på något sätt. Tänka på tvären när det gäller vinst och förlust och budget och inkomst och utgift. Och det har vi fortfarande inte något system som gör. Det finns inga färdiga politiska lösningar på det här. Man kan inte gå och säga att det här har Centern löst eller Socialdemokraterna, för det är ingen som har löst det här. Utan det får vi se om det går att lösa. Men det viktiga är att man är medveten om vad som kan hända och hur lite kunskap vi har om vad som kan hända. Och att man därför måste ställa många av de här svåra frågorna och inte låta sig nöja med det första bästa svaret, så att säga, utan fortsätta diskussionen. Att vara envis, att ha tålamod i de här diskussionerna. Papper. Konstruktören blir i princip helt ansvarig för operationen. Han kan inte skylla på att han fastnat hos en kopist eller på fotolabbet eller reproduktionsanstalt. Vi kan göra allting här. Då är det ju systemet och maskinen som ritar och inte så många olika individer. Continue to lead the industry in the design and marketing of full-feature, high-performance systems that are powerful, versatile, and easy to use. If you want a measure of the growth of Apple computers, consider this. In 1976, when the first shuttle orbiter was rolled out, Apple was a two-man operation housed in a garage. Today, there are nearly 200,000 Apple computers installed around the world. Apple's annual sales are climbing past the $200 million mark. And employment is more than 800 people in the United States and Europe. Outsiders find this growth astonishing. Datoriseringen griper in på allt fler områden. Det finns fördelar, men också många frågetecken. Vad händer med arbetsinnehållet? Med yrkeskunskaperna? Finns det funktioner som inte bör datoriseras? Påverkas kvinnornas arbetsvillkor mer än männens? Leder datoriseringen till ökad specialisering och minskad överblick? På vems villkor införs datasystem? Jonas och Majne, ni arbetar på en mindre arbetsplats och är medlemmar i HTF. Hos er vill företagsledningen tydligen utvidga datasystemet. Vad är det ni är rädda för eller kritiska mot, Majne? Det är väldigt mycket att det är passiviserande, tror vi då. Att i längden så är det här bara en... Man säger att det är väldigt lite vi ska arbeta vid bildskärmar, men vi tror då att det här kommer att utvidgas, att vi kommer att få ha... Så småningom kommer vi att sitta med varsin bildskärm, och sen tror jag att det är pacificerande då, för att behöver man inte tänka själv. Jag behöver ju inte fundera längre och hur jag ska göra och var saker finns. Jag lär mig olika koder. Och jag tror att det kommer påverka även fritiden och framtiden. Mitt sätt att vara. Jag tror att det kommer att sitta någon form av bildskärm på nästan varje medarbetares skrivbord. Både då som man kan använda för typ administrativa rutiner, men även obehandling och sådana saker. Men istället för att gå in till sekreterarna med ett utkast i ett brev, så skriver man ut ett brev själv. Som du säger, alltså det är en identisk med det skrivmaskinsbordet du har idag.
Och förutom det att det är en obehandlingsmaskin, så ser du här, jag kan så räkna på en sån här maskin, sortera, textblockshantering, textsökning, ersättning, registerhantering, jag kan lägga in hela diarieförteckning, jag kan rita, göra stapeldiagram och något vi kallar för ordbok. Men är det inte riktigt som att vara arbetslös? Är det bland sekreterare när vi har sådana här grejer? Nej, det är bland arbetslös. Få mer intressanta arbetsuppgifter när ni får syssla med sån här utrustning. Men den ersätter mer än en person, kan man säga. Den ersätter ju ingen. Du kommer att vara tråkig i arbetet. Det försvinner för dig. Du tycker väl inte att det ska jag sitta och skriva om saker och ting? Det är kvinnor som sitter på de befattningarna där. Män då i höga ställningar bestämmer att det ska införas data, för de har ju inte så roliga arbeten, så det kanske är roligare att ha en bildskärm då att trycka på. Men jag tror inte att kvinnorna själva, i alla fall inte jag då själv, anser att jag har ett så tråkigt arbete så jag tycker det vore roligast vid en bildskärm. Det är ju de människor som bedömer sånt som inte vet vad jag gör riktigt. Och inte har frågat mig vad jag tycker om mina arbetsuppgifter heller. Allt arbete påverkar ju oss, därför att de flesta arbeten använder bara en del av människan. Man kanske bara vill ha muskelkraften eller minnet eller rösten som svarar i telefon i en telefonväxel. Och det här riskerar man då att det ökar den här uppspelkningen mellan den del av människan som är intressant på arbetsplatsen, som betraktas som produktiv, och det som blir över. Den del av oss som vi måste hålla nere eller hålla på sparlåga under hela arbetsdagen. Det där vet vi inte riktigt hur det kommer att se ut i framtiden, men det kommer att bli en ändring. Det innebär ju också en massa andra saker, va? Att folk kommer att sitta låsta kanske framför en sån här terminal, en skärm. Sitta och läsa text, och man sitter och trycker in olika koder på knappar, och så kommer det upp text som man läser. Man kan säga att det är nästan som datasystem. Jonas och Majne, ni arbetar på en mindre arbetsplats och är medlemmar i HTF. Hos er vill företagsledningen tydligen utvidga datasystemet. Vad är det ni är rädda för eller kritiska mot, Majne? Det är väldigt mycket att det är passiviserande, tror vi då. Att i längden så är det här bara en... Man säger att det är väldigt lite vi ska arbeta vid bildskärmar, men vi tror då att det här kommer att utvidgas, att vi kommer få ha... Så småningom kommer vi att sitta med varsin bildskärm, och sen tror jag att det är pacificerande då, för att behöver man inte tänka själv. Jag behöver ju inte fundera längre och hur jag ska göra och var saker finns. Jag lär mig olika koder. Jag tror att det kommer påverka även fritiden i framtiden. Mitt sätt att vara. Jag tror att det är väldigt stor risk att kunskap om tekniken ersätter verklig kunskap, och att det kommer att urholka både kvaliteten på arbetet och också hur människor upplever sin arbetssituation. PC Jersild, författare. Om man ser på den här teknologiska utvecklingen i stort, hur tror du att människan påverkas, till exempel känslomässigt och språkligt och socialt? Ja, vi vet väl inte så hemskt mycket om det än, men att det är en väldigt stor förändring, den största förändringen som vi har haft på väldigt länge inom arbetsmarknaden, det är väl alldeles uppenbart. Alla förändringar är ju skrämmande för många människor. Och vad som nu händer är ju att den utveckling med robotar och olika datasystem som har varit inom industrin, att den nu går vidare och kommer in i kontorsvärlden. Och vad det egentligen kommer innebära, det är ingen som vet det, skulle jag vilja påstå. Det enda vi vet är att man erbjuds en rad olika nya system i dagens läge som man kan överblicka på kort sikt, kanske några år fram i tiden. Men vi vet inte vad
de här multinationella bolagen som styr utvecklingen, vad de kommer att hitta på om 5 eller 10 år, eftersom utvecklingen går så väldigt fort. Så att vad jag skulle vilja säga först är att det här måste inge en berättigad oro och kanske skräck hos många människor. Det skulle jag vilja sätta som den första reaktionen. Ser du att man kan gå in och välja här? Exempelvis vill du gå in och titta på hur den här system 38 är uppbyggd rent tekniskt, så kan man välja programnummer 1 där. Går man in i detta och trycker på enterknappen så får man upp. Med yrkeskunskaperna finns det funktioner som inte bör datoriseras. Påverkas kvinnornas arbetsvillkor mer än männens? Leder datoriseringen till ökad specialisering och minskad överblick? På vems villkor införs datasystem? Jonas och Majne, ni arbetar på en mindre arbetsplats och är medlemmar i HTF. Hos er vill företagsledningen tydligen utvidga datasystemet. Vad är det ni är rädda för eller kritiska mot, Majne? Det är väldigt mycket att det är passiviserande, tror vi då. Att i längden så är det här bara en... Man säger att det är väldigt lite vi ska arbeta vid bildskärmar, men vi tror då att det här kommer att utvidgas, att vi kommer att få ha... Så småningom kommer vi att sitta med varsin bildskärm, och sen tror jag att det är pacificerande då, för att behöver man inte tänka själv. Jag behöver ju inte fundera längre och hur jag ska göra och var saker finns. Jag lär mig olika koder. Och jag tror att det kommer påverka även fritiden och framtiden. Mitt sätt att vara. Jag tror att det är väldigt stor risk att kunskap om tekniken ersätter verklig kunskap, och att det kommer att urholka både kvaliteten på arbetet och också hur människor upplever sin arbetssituation. PC Jersild, författare. Om man ser på den här teknologiska utvecklingen i stort, hur tror du att människan påverkas, till exempel känslomässigt och språkligt och socialt? Ja, vi vet väl inte så hemskt mycket om det än, men att det är en väldigt stor förändring, den största förändringen som vi har haft på väldigt länge inom arbetsmarknaden, det är väl alldeles uppenbart. Alla förändringar är ju skrämmande för många människor. Och vad som nu händer är ju att den utveckling med robotar och olika datasystem som har varit inom industrin, att den nu går vidare och kommer in i kontorsvärlden. Och vad det egentligen kommer innebära, det är ingen som vet det, skulle jag vilja påstå. Det enda vi vet är att man erbjuds en rad olika nya system i dagens läge som man kan överblicka på kort sikt, kanske några år fram i tiden. Men vi vet inte vad de här multinationella bolagen som styr utvecklingen, vad de kommer att hitta på om 5 eller 10 år, eftersom utvecklingen går så väldigt fort. Så att vad jag skulle vilja säga först är att det här måste inge en berättigad oro och kanske skräck hos många människor. Det skulle jag vilja sätta som den första reaktionen. Ur platssynpunkt koncentrerar allting till bara några kvadratmillimeter, så ont om plats har vi ju inte på jordklotet ännu. Och så dyrt är heller inte det råmaterial vi arbetar med här. Utan det är andra synpunkter som sätter gränsen, eller rättare sagt som gör det intressant att krympa allting. För det första så är det hur många godkända komponenter man kan få ut på ytenhet. Det kostar nämligen lika mycket att producera en kiselskiva som är 3 tum i diameter, om den innehåller en komponent eller om den innehåller flera tusen komponenter. Från det kan man förstå att det är viktigt att sakerna är små, att vi får plats med mycket på samma yta. En annan faktor som driver på utvecklingen till miniatyrisering är snabbheten med vilken man måste knäppa av och knäppa på alla de här strömbrytarna. Man nöjer sig inte längre med att prata om att det är hundratals gånger per sekund eller tusentals gånger per sekund. Man pratar nu om hundratusentals miljoner gånger per sekund.
Det är inte så att man hela tiden ersätter gamla funktioner med den här nya tekniken, utan det bildas också helt nya möjligheter, helt nya, ska vi kalla det för, apparater eller system som man tidigare inte har kunnat drömma om, men som nu plötsligt öppnar sig med den här tekniken. Vara tysta. Jag måste ju arbeta. Bengt Sahlberg, du är projektledare för någonting som kallas för Grannskap 90. Vad är det för något? Ja, det är ett projekt som ska försöka ta reda på hur distansarbete kan fungera med hjälp av telekommunikation och datakommunikation. Man har ju talat mycket om att den nya tekniken gör det möjligt för människor att arbeta till exempel i hemmen. Och det har ju mött väldigt mycket kritik att man skulle sitta hemma och arbeta. Det här är någon slags ny arbetsplats där man har arbetskamrater och sitter på en normal arbetsplats, men den är förlagd till bostadsområdet. Och tanken är då att olika arbetsgivare som har personal som bor i ett visst bostadsområde ska kunna utnyttja en sån här central så att de anställda kan åtminstone arbeta deltid eller delar av sin tid i centralen och sen åka in till huvudarbetsplatsen vid möten, sammanträden. Och förutom det att det är en ordbehandlingsmaskin, så ser du här, jag kan så räkna på en sån här maskin, sortera, textboxhantering, textsökning, ersättning, registerhantering, jag kan lägga in hela diarieförteckning. Vi kan rita, göra stapeldiagram och något vi kallar för ordbok. Men är det inte riktigt som att höra? Arbetslös är det bland sekreterarna, vi har också sådana här grejer. Nej, vi blir inte arbetslösa. Vi får mer intressanta arbetsuppgifter när ni får syssla med sån här utrustning. Men den ersätter mer än en person, kan man säga. Den ersätter ju ingen. Du kommer att vara tråkig i arbetet, det försvinner för dig. Du tycker väl inte att det ska sitta och skriva om saker och ting? Det är kvinnor som sitter på de befattningarna där män då i högre ställningar bestämmer att det ska införas data, för de har ju inte så roliga arbeten, så det kanske är roligare att ha en bildskärm då att trycka på. Men jag tror inte att kvinnorna själva, i alla fall inte jag då själv, anser att jag har ett så tråkigt arbete så jag tycker det vore roligast vid en bildskärm. Det är ju de människor som bedömer sånt som inte vet vad jag gör riktigt och inte har frågat mig vad jag tycker om mina arbetsuppgifter heller. Allt arbete påverkar ju oss, därför att de flesta arbeten använder bara en del av människan. Man kanske bara vill ha muskelkraften eller minnet eller rösten som svarar i telefon i en telefonväxel. Och det här riskerar man då att det ökar den här uppspelkningen mellan den del av människan som är intressant på arbetsplatsen, som betraktas som produktiv, och det som blir över. Den del av oss som vi måste hålla nere eller hålla på sparlåga under hela arbetsdagen. Det där vet vi inte riktigt hur det kommer att se ut i framtiden, men det kommer att bli en ändring. Det innebär ju också en massa andra saker, va? Att folk kommer att sitta låsta kanske framför en sån här terminal, en skärm. Sitta och läsa text, och man sitter och trycker in olika koder på knappar och så kommer det upp text som man läser. Man kan säga att det är nästan som om man vore schackspelare och van att spela schack med en annan människa. Så sitter man nu och spelar schack med en maskin. Jag tror att man kan känna sig utlämnad och frågande inför det här stora systemet som man rimligen inte riktigt kan begripa, inte har tillräcklig kunskap om vad som händer i olika, hur olika maskiner är kopplade till varandra och hur terminalerna fungerar och så vidare. För att den kunskapen som man kan överblicka på kort sikt, kanske några år fram i tiden. Men vi vet inte vad de här multinationella bolagen som styr utvecklingen, vad de kommer att hitta på om 5 eller 10 år, eftersom utvecklingen går så väldigt fort. Så att
Vad jag skulle vilja säga först är att det här måste inge en berättigad oro och kanske skräck hos många människor. Det skulle jag vilja sätta som den första reaktionen. Ser du att man kan gå in och välja här? Exempelvis vill du gå in och titta på hur den här system 38 är uppbyggd rent tekniskt, så kan man välja programnummer 1 där. Går man in i detta och trycker på enterknappen så får man upp en ny meny. Om vi då vill titta hur stor den här maskinen kan vara så går man in en 4. Det här är alltså det enda man behöver kunna som användare när man hoppar mellan program. Läsa bildskärmen, trycka på knapparna. Den första effekten är ju att det är många som inte får vara med alls, alltså de som blir utslagna och som inte behövs i det här systemet. Sen så tror jag att det händer egentligen två saker. Att det är några som kanske får roligare jobb, de får mer kvalificerade jobb och en del av det rutinjobb som de tidigare har gjort, det kommer att tas över av de här datasystemen. Men sen å andra sidan så kommer det att bli över en del väldigt tråkiga rutinjobb som det inte lönar sig eller inte går att låta maskinerna överta. Och de kommer att få ett sämre jobb, ett ännu tråkigare jobb och kanske också då hamna lönemässigt efter de andra. Så att man står inför en stor omvälvning av det system som finns nu. Två typer av utbildning. Vi har ju egna kurser på IBM för både den här typen av maskiner och andra. Vi har en egen kursverksamhet som man då kan lära sig allt ifrån, om man inte kan någonting, de enklaste stegen mot programmering till att bli en avancerad programmerare. För användarsidan finns det också kurser där man går igenom hur programpaket fungerar. Det kan vara en eller två dags kurser. Sen har vi ett antal system som hjälper till ute hos kunderna, och det man inte lär sig på kurser, det hjälper våra systemen till att utbilda. Jag tror att det kommer att sitta någon form av bildskärm på nästan varje medarbetares skrivbord. Både då som man kan använda för typ administrativa rutiner, men även obehandling och sådana saker. Men istället för att gå in till sekreterarna med ett utkastigt brev så skriver man ut ett brev själv. Skickat just till mig. Så fort någon lägger in ett meddelande till mig så kommer det in i datorn, och nästa gång jag kopplar mig till datorn får jag reda på det. Sen får jag reda på att jag har ett oläst inlägg i en teletidning som heter Jämställdhet i arbetet, 28 olästa inlägg i en teletidning som heter Datorer för människor och så vidare. Det finns alltså i den här datorn flera hundra teletidningar, och jag väljer vilka teletidningar jag vill vara med i, och datorn vet hur mycket jag har läst. Så när jag kopplar in mig till datorn så kan jag läsa de nya meddelanden i en sån här teletidning som jag inte tidigare har läst, och slipper se dem en gång till. Och jag kan också när jag vill skriva in mina egna meddelanden, och allt som skrivs i en teletidning läses av alla medlemmarna. Så om jag nu går in i teletidningen Jämställdhet i arbetet och läser ett meddelande i den teletidningen, så kan jag sen skriva min kommentar, och nästa gång som de andra som är med i den teletidningen kommer in får de läsa min kommentar, eftersom den då är inskriven. Och likaså andra medlen kan jag skriva så att alla har kontakt med alla. Den delen som vi har här, det kan man kalla för CAD-system, Computer Aided Design, och den delen som finns på verkstaden kallas för CAM-system, Computer Aided Manufacturing, tillverkning. Det system som vi har här, det består av en minidator som laddas med en speciell programvara. Genom att då manipulera konstruktionerna via den här programvaran och på en arbetsstation så kan man då i datorn beskriva de konstruktioner som vi vill ha fram. Från den databasen man då bygger upp kan man sedan plocka ut ritningar eller annan information. Man bygger upp en tredimensionell modell av den här detaljen som man vill konstruera. Och har man då flera sådana här så kan man sedan sätta ihop dem och se
liksom på en bildskärm hur konstruktionen kommer att se ut innan man har plockat fram riktiga modeller. Plotten är ju bara till för att plocka ut någonting från skärmen så att man kan få det på papper. Konstruktören blir i princip helt ansvarig för operationen. Han kan inte skylla på att han fastnat hos en kopist eller på fotolabbet eller reproduktionsanstalt. Vi kan göra allting här. Då är det ju systemet och maskinen som ritar och inte så många olika individer.